samtidigt som i glädjen så ser vi lite höjdpunkter från den här matchen. Och det var ju mycket Sirius framförallt i den andra halvleken. En Sima Peter innan han byttes ut jobbade stenhårt. Och Ayers fick ju bra lägen. Här gör han ju, jag tänker på den här Ibrahimovic en gång i Ajax-tröjan. Men då gjorde han ytterligare några filter den gången. Sen kommer den här möjligheten. Jätteläge då förstås för från Per Asp den gången. Men Asp skulle hitta rätt till slut i alla fall i det här läget. Kommer hörnan och så trycker han dit bollen. En besvikelse från Jonsson där som jag tror är mer besviken på sina lagkamrater att de inte är i vägen. Eller möjligtvis att Sima Peter och company är framme och stör lite grann. Men jag tycker inte...